Richard Jomshof, justitieutskottets ordförande. På plattformen X skriver du att Vänsterpartiets riksdagsledamot Daniel Riazat borde flytta ifrån Sverige. Varför säger du så? Ja, det finns väl många anledningar till det. Det var en partikamrat till mig, Mattias Karlsson, som la ut en liten blänkare om att Riazat för några år sedan hade sagt att han ville flytta från, alltså samma ordval, sin riksdagslägenhet eftersom han inte ville bo granne med Sverigedemokraten Mattias Karlsson, alltså min partikamrat. Men det är det ena, men det andra handlar ju såklart också om hans senaste haveri mot moderaten Margareta Cederfelt i förra veckan. Det har han inte bara vägrat ta henne i hand efter någon debatt de hade haft i riksdagskammaren, utan det var dessutom så att han pekade som sagt finger på henne och sa att hon skulle sätta sig ner. Och det är ett oförskämt beteende, alltså ett direkt oförskämt beteende. Och när det gäller Riazat så finns det ju många sådana exempel genom åren där han har betett sig liknande, vägrat ta i hand och spridit en rad alltså oförskämtheter mot partikamrater. Så att det är det som helt enkelt är förklaringen till det. Eller varför jag skrev som jag skrev. Och för Riazat själv svarar ju till tidningen ETC att du är en nazist och att du sprider hat. Hur ser du på den kritiken från Riazat? Ja, men det visar ju bara att jag, alltså, att jag har rätt när han säger, när jag säger att han sprider oförskämdheter. Jag menar, det är så han beter sig. Detta är ju liksom en del av hans sätt att vara, att agera. Det är så han jobbar, det är så han fungerar. Det finns många sådana exempel som jag sa genom åren här. Han är tyvärr en väldigt oförskämd människa. Och någon gång så jag ville bara ge svar på tal helt enkelt. Jag tycker det räcker nu, och det som fick bägaren att rinna över, det var ju som sagt hur han betedde sig mot moderaten Margareta Cederfelt i förra veckan. En otroligt trevlig människa, dessutom som jag hade förmånen att resa till Indien med i fjol. Jag tycker inte att man beter sig inte på det sättet. Och du skriver ju även i din tweet där att Daniel Riazat då är en skam för den iranska diasporan i Sverige. Vad menar du med det? Ja, men det finns ju många orsaker till att jag skriver så. Dels naturligtvis då att han tillhör och har valt att engagera sig i ett parti som eldar på med massinvandring och islamisering, och vi vet ju hur det, eller vad det har lett till naturligtvis i Sverige, men också för att jag känner väldigt många iranier, väldigt bra människor som har flytt Iran och som vet vad det handlar om, och jag tycker att hans sätt att bete sig och att agera, det är liksom, det sunkar ju ner den här gruppen. Jag vill bara vara ärlig hur jag ser på det. Jag vet också att många av mina iranska vänner ser det på exakt samma sätt. För att i media märker vi ju nu att, nu har ju även till exempel tidningen Expressen lyft upp det här och det. Känner du inte någonstans att det här är en risk att din retorik spär på en negativ nidbild av dig och ditt parti? Det är klart att man alltid kan fundera på hur man uttrycker sig så. Men jag menar någonstans att hans sätt att agera, hans sätt att uttrycka sig, hans sätt att bete sig, det har ju liksom för länge sedan passerat gränsen. Och det är klart att jag gör det här lite grann med glimten i ögat, eftersom att jag retweetar den här artikeln som Mattias Karlsson la ut, där han Riazat själv sa att han skulle flytta från sin riksdagslägenhet på grund av honom, att han då inte klarade av att bo bredvid en sverigedemokrat. Och det var därför jag skriver med citattecken flytta från, att han även då kanske skulle fundera på att flytta från Sverige. Så det är klart att jag är lite medvetet spetsig här, men det är ju en följd av hans egna agerande, hans egna beteende, hans konstanta återkommande oförskämdheter, inte minst då än en gång mot Margareta Cederfelt i förra veckan. Så att man kan ju såklart alltid diskutera det, men jag tycker att om det är någon här som bör fundera på hur man uttrycker sig och beter sig, så är det ju Riazat själv. Och framöver då, att om vi utgår från att du kommer möta en kritikstorm nu från människor från vänster som menar på att det här är ett exempel på Richard Jomshofs rasism, och att vanligtvis när du kommer ut med spetsiga utspel på plattformen X så brukar det ju följas av diverse avgångskrav och liknande. Vad säger du till dem som kommer framföra den här kritiken igen mot dig? Ja, men det säger ju snarare ett och annat om dem istället, för att jag vet inte hur många av dem som i så fall har reagerat på Daniel Riazats återkommande oförskämdheter, inte minst det här mot Margareta Cederfelt i förra veckan. Och det visar ju bara snarare hur falska de här människorna är.
att man tycker att man kan bete sig hur som helst, att man kan sprida vilka oförskämdheter som helst mot riksdagskollegor och andra människor. Och när man då reagerar på det, om ändå spetsigt, då först reagerar de själva. Så att jag menar, det är snarare bara avslöjande hur många av de här människorna beter sig. Och avslutningsvis, det har ju ganska länge varit så att ofta främst vänsterpartistiska riksdagsledamöter har ju i omgångar gjort en rad olika manifestationer och ja, oförskämdheter mot Sverigedemokraterna. Rosanna Dinamarca till exempel, du är inte min talman, till Björn Söder under mandatperioden 2014-2018. Är du förvånad över att de svarar så pass aggressivt tillbaka när de själv får, när du också svarar på ett ganska spetsigt sätt mot dem? Ja, men jag svarar ju, det är klart att jag svarar spetsigt, men det är också lite grann med glimten i ögat eftersom jag än en gång skriver det här med citattecken. Jag är lite förvånad är man ju ändå, för att det är de själva som trissar upp det här. Många av oss när vi reagerar ju på deras oförskämdhet och deras hat. Så att, ja, det är klart att jag reagerar, men de får väl bete sig på det här sättet. Jag bryr mig faktiskt inte om jag ska vara riktigt ärlig, utan än en gång, det här är en reaktion på hur han själv har betett sig, om ändå lite skarpt och med glimten i ögat, men det står jag för. Han är en otroligt oförskämd människa. Stort tack, Richard Jomshof, ordförande i riksdagens justitieutskott och sverigedemokratisk riksdagsledamot.